Vad tyckte du om konserten som du just fixade? Jag tyckte den var jättebra och rolig. Och så att det var ganska häftigt när det var som att en var katten och som berättade en att vad heter det, att sen kom katten och sen så spelade katten lite. Hängde du med de olika rollerna och vad som hände i berättelsen? Jo, det var nog ganska tydligt att följa med, men det var häftigt när de blandade lite sådär. Har du hört sån här klassisk musik nå förr på riktigt? Nej, bara någon gång när min pappa lyssnar på det, men inte annars. Han sa till fågeln, flyg ner och reta vargen. Flyg runt vargens nos framåt. Det är ett ganska roligt sätt för oss att visa åt barnen vilka instrument som ingår i en symfoniorkester. Nu är vi ju inte fler än 12 när vi är ute med bussen så att säga, men där är de viktigaste instrumenten. Och mycket simpel historia på en halvtimme som ändå är ganska långt från det vad barn ofta tittar på idag, det vill säga splash hit och splash dit och animationer och effekter och alltihop. Så det här är liksom en avskalad musiksaga från 1936 och fungerar fortfarande på samma gamla vis. Är det någonting som du själv skulle kunna tänka dig att göra, spela sådana här instrument? Kanske jag skulle kunna... Jag är så rädd med de där fiolerna att det sprättar upp band sådär, för då tar det så ont. Men jag vet inte, det var ganska många instrument, men kanske de där trummorna var ganska häftiga.